dagens goddagens och välkomna till Lasse Bengtsson. Men inte till manskullspel.se utan till resmixen.se. Det är första filmen, det är mitt nya, klart nygamla koncept. Manskullspel.se, 100% husbil, resmixen.se, allt annat som har med resor att göra. Och nu första resan, vi är på väg till Gran Canaria och till en kryssning. Vi befinner oss alltså på Kastrup. Efter en timmes flygtur så hamnar vi i Frankfurt. Det var med Lufthansa, en timme Köpenhamn till Frankfurt. Och nu ska vi byta plan här till Lufthansas nya dotterbolag som skapades bara några veckor sedan. Som heter Discovery Airlines. Så inte ett lågprisbolag, men det är inte något flygbolag heller också. Ingång i mat och dryck exempelvis som man betalar för ombordet. Vi får se vad det är för någonting. Frankfurt flygplats är jättehörig idag. Den byggs om här, så det är långa avstånd. Man bussas mellan terminalerna och så vidare. Men man ska alltid ha god tid här på flygplatsen, kan jag säga. Vi är inne i B nu. Vi ska åka från B4 ska vi åka ifrån. Men innan vi gör det så tänkte jag faktiskt hoppa någonting gott här och dricka och kanske äta. Om och tvär att vi inte får någonting på flyget som duger. Jag har säkert varit 25 gånger på den här flygplatsen. Men den renas aldrig. Den förändras och den blir större och större och rörigare och rörigare. Är man det minsta stress otålig så ska man nog inte vara på den här flygplatsen. Jag klarar mig lite precis, ska jag säga. Rörigt, mycket folk, stim, långa köer, folk är stressade i äktade, liksom vi är. Nej, det blir inte sån höjda idag, kan jag säga. Då har vi in i taxibutiken. Fick vi skippa idag. Vi ska ner till Kanarieöarna när det är ännu billigare. Och farligt så behöver vi ingenting. Så efter den här jobbiga vandringen så är vi nu vid vår gate. Och där köpte jag en pils. Sen fick jag prata med två poliser med er. De undrar om flygningen filmade. Så han fick mitt kort till min sida och gick in och kollade direkt vad det var för någonting. Så jag bad dem att bli abonnent. Han skrattade bara. Men alltså, filma inga poliser bara, så det är helt okej att filma. Okej killar. Jag hade nytta av min tyska dessutom. Så, äntligen ombord på det här gamla 320-planet som dykt någon gång på 90-talet. Det är som sagt ett nytt flygbolag, Discovery, som ägs av Lufthansa, men det är väl inte riktigt Lufthansa-standard på det hela. Men något har betalt i alla fall, så var Lufthansa. Men 4 timmar ska vi klara av. Vi ska ligga för många mat och dryck, det får man köpa ganska dyrt. Men, häng på! Väskor och sen ska vi ta bussen till hotellet, tänkte vi. Vi ser vart vi har med väskan hos. Jo då, jag ser den där borta. Vi har bort hämtan direkt. Och så hittar vi skylten till bussen där borta. Ingen tur, ingen passkontroll, var raka spåret och snabbt gick det. Och om jag inte minns fel så är det buss nummer 60 vi ska hoppa på nu med snabbbussen in till stan. Den försöker han finner och här borta står en gång en skylt med buss och till slut en bussplats. Det gäller att hitta buss nummer 68 också. Jag är lite felklädd här, tror jag. Buss nummer 60 som ska ta sig in till Las Palmas centrum, Parque Catalina. Så, vi har med. Perfekt. En kvinna hjälpte oss, visade oss rätt. Och chauffören var väldigt vänlig, för nu är vi på väg. Det här var en galen resa. 2 gånger fick jag ut och vakta på väskor. För någon lyfte ut väskorna och bussen började köra ifrån dem. Komplett idiot alltså till honom. Jaja, nu är vi framme i alla fall. I centrum. Och vårt hotell ligger bara att stänkas härifrån om vi nu hittar rätt. Vi ska ut på rulltrappan och promenera dit. Så är vi framme. En kort promenad på ett par 100 meter. Och vi hittade faktiskt fram till hotellet, trots Google Maps försök att
förvirra oss heter det. Becks Hotel, fyrstjärnigt, det är spännande. Ligger mitt inne i smeten och det här ska vara Las Palmas. Palma är jag ju, hur många är jag? Alltså, Las Palmas stämmer ju. Och här är det kasinot. Och så är det polisstationen en bit därifrån också. Häng mig in på hotellet. Så precis en skylt här med termometer. 25 grader. Och det är den 15 december. Och då en gammal bank som hotellet vill inrätta i. Och då en rooftop lounge här uppe. Och uppe på fjällen med utsikten av stan. Spännande. Här har vi det. Då checkar vi in här. Det är en gammal bank som jag sa. Så dörrarna ser ut som gamla kassaskåpsdörrar. Det är kul. Och man känner sig säker. Man kan till och med öka i världen om vi har 303. Jag öppnar upp dörrarna. Och stickan. Och jag öppnar den där. Med grönt ljus. Oj, oj, oj. Det såg väldigt fint ut. Lite musik i bakgrunden. Oj, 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 oj. Det här var inte illa. Och sen utsikten, den undviker vi titta på. Så, häng på. Det var inte det första, det var inte det andra. Men det blir tredje stället. Stället med Tesoro Iberico. Det ser spanskt ut och det luktar spanskt, men det är kineser som har det. Men det får duga. De har öppet i alla fall, till skillnad mot många andra. Och lite blandade tapas. Det ska finna lite roligt där nu. Jag tog en stor birra, grande och koppa Vino Tinto de la Casa för 2,50. Det får duga för oss. Först kommer en tallrik med patatas arrugadas. Papas arrugadas. Ja, det är skrynkliga potatis på svenska. Vi ser om det är gott. Så jag får en säger. Någon god sås på det som inte var. Alvaro. Oj. Det doftar gott i alla fall. Är de varma? Och så blir det chorizo. Kokt i vin om man inte missar fel. Spännande ut. Det låter godkänt. Så blir det croquetas i jamon. Potatis som är gudomlig och kolla croquetas alltså. Med skinka och ost. Oj. Också gott. Efter den delikata la tapas kvällsmat så vänder vi på huvudet och hamnar direkt vid stranden. Vad där va? Så väldigt mysigt ut med en takterrass där uppe. Nu undersöker sen. Och här har vi då Atlanten. Gran Canaria. Jag har en gång tidigare bara på kryssning för några år sedan. Stannade till på en dagsflykt här. Men det ser faktiskt väldigt trevligt ut. Kolla vågarna där ute, så fina brytningar det blir. En riktigt fin sandstrand. Man behöver inte vandra i onödan. Vi får ta en paus igen. Det blåste lite svalt där nu faktiskt. Vi tänkte att
Vad skulle du kanske kunna sätta sig här? Utsikten har varit. Den duger. Ja, det är inte väldigt varm. Hissing går inte upp till 13 eller? Jag begriper inte riktigt. Den går till 11. Jag ska längre upp. Jag ska till blanda 12. Okej, då kommer snart hissar här som tar mig till planta 12. Den här borta går bort till planta 11. För där är jag nu. Så nu kommer den som går till planta 12, förhoppningsvis. Vi får se. Öppna dig, dörr. Jajamensan, titta här. En knapp som säger 12. Det är dagar vi. Och planta 12 har vi då Terrassa Imex. Jag kommer upp här. Åh, kolla här då. Kolla. En liten härlig bassäng. Oj, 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 oj. Det här går inte av för hacka alltså. Oj, oj. Och här ute har vi då byn. Mamma mia. Och där borta vid hamnen. Toaletten. Bassängarna är bara helt otroligt alltså. Hallå. Okej. Thank you. Thank you, Anna. Thank you. Oj, oj. Lådan djur. Det är en flaska Cruza Campo. Reserva. Och den ska njuta så här. Den här utsikten. Där nere. Där. Där är busstationen. Det gick vi, eller kom vi på i morse. Då går man för där. Hela vägen upp här, så kommer man hit till hotellet. Och kryssningshamnen. Det är bara precis mitt över här då. Just nu finns det inga båtar, men imorgon kommer de. Så på lördag ska jag väl vår lilla Aida Cosma ligga någonstans här borta. Ja, detta heter duga. Det här heter duga. Sicken utsikt. Då är det 19-20 grader varmt. Trött som mattan, men jag strör ut en halvtimme till. För den däckade när man trött rätt. Jag har varit rejält sjuka i covid, vilket tror jag. Och drog iväg nu. 2 timmar sömn i natt och en jobbig flygtur. Men vi fixar detta. Vi är skrålmän. Vi ska njuta av livet. Skål, gudvänner. Sika första dagen detta blir alltså. Helt underbart att sitta på terrassen och se ut över Las Palmas hamn. Och dricka en häftig öl alltså. Det Cruza Campo är en känd spansk öl, bara en Gran Reserva som lite specialare. De får heta Luga. Den har kraft i den. Väldigt god. Så alltså, avslutar vi dagen tänkte jag. Imorgon ska vi utforska lite mer av Las Palmas. Vi ska bort till matmarknaden och tänkte vi käka frukost och njuta av dagen. Så jag är med på det också. Sen är övermorgon. Då tar vi iväg på den stora resan, kryssningen. Så häng med, det händer saker. Men det är ingen husbil med den här gången som sagt. Det är under resmixen, som ni kan vara på. Och vet ni vad? Ha det allra bäst. Adjö!